til kai I Florø, den aller første havna til Hurtigruta på vei nordover. Og her det ekstra mange passasjerer I dag, fordi at det var en god del som ikke kom fram på grunn av den branden som var på Bergensbanen. De satt på toget og kom ikke lenger, men resten med buss og måtte komme helt til Florø. Vet du hva de kommer fra? De kommer från Bergen, så de tog bussen från Bergen till och så kommer de I Flora. Så vi har två stora grupper med oss nu som kommer ombord och så lite individuella resande som kom. Det är lite speciellt. Det är väldigt speciellt, men vi är väldigt glada för att de kom och sig till Flora och inte var nöjda till att vänta ända till Ålesund. Så att, men nu har de haft en lång resa, så nu ska de få mat och dricka och så ska de få lägga sig. Vet du hvor de kommer ifra? I været, for å si det sånn? Åh, ja, Tyskland kommer de ifra. Det tyskere, mm. Ja, det så veldig mange passasjerer ifra Tyskland. Ja, veldig mange av dem det. Mm. Det blir litt travelt her nå, da, på nattestid. Ja, nu blir det litt hektisk, men det bra. Nå går natten fort. Ja. Ja. Går den av og til litt sakte? Av og til. Av og til, ja. Skal du, hva du skal til med nå, legge ned langgangen og sånt? Ja, så du har nå skal vi kjøre ut gangveien så at jeg skal få møte passasjerene på kajen, så at de får sine luganlykler, og så, og sen, så blir det natt. Hvor mange var det som var? 80 stykken kommer ombord her. Mm. Hvor mange det vanligvis som kommer ombord I Florø? 5-6 stykken, ja. Så det blir rock'n'roll.
Thank you.
okej. Var det värt turen? Det var värt turen. Och väl så det. Du har rest ens ärn till Bergen med fly? Ja, för att få med det scenariot här. Och det var alltså att ta... Det första kapitlet. På Hurtigruten minut för minut. Ja. Bergen-Florø. Hur läs kom du på det? Det har nog varit rimligt bra omtalt då. Ja. Måste ett par reklametrailare, ja. Ja, och Sonsen för Hurtigruta, det har varit här i många år. Alltså den finns här söråg. Ja. Ja, det så är lite dumt är det att Hurtigruta har anlöp om natten här, tidig morgon. Därför är hon kanske lite för lite brukt i, här i Florø. Vad heter du förresten? Martin. Ja. Okej, tack för oss. Velheim. Das war fix.
Tack.